och kvällrundorna och verkligen det är SAM Cocktails. Ikväll, då blir det med Midori Sour. Vad är då med Midori Sour? Jo, det är en cocktail som funkar på måndagskvällen, tisdagskvällen, onsdagskvällen, egentligen vilken kväll som helst. Hur gör man då med Midori Sour? Jo, man dynger in en fräsch mängd Midori. Kolla, mer melonsmak, mer Midori, mindre melonsmak, mindre Midori. Kommer då huvudingrediensen i drinken, sweet and sour mix. Samma sak där, dynger in en fräsch mängd.